Alltså bolaget är ju sedan 1936, sedan har haft många olika skepnader. Men som med dig? Med mig så hade vi då varit igång i typ ett år. Okay. Eller jag hade jobbat bolaget ett år ungefär. Och då var ni i ett läge att göra vad? Då var vi i ett läge där vi märkte att vi sålde, och vi märkte att det var ganska hattigt i produktionen. Det var ganska stökigt, alltså, ordning och reda, och det var lite rörigt och sådär. Och vi var i ett läge konkret då där vi hade, då hyrde vi ut halva fabriken. Ja. Och den hyresgästen skulle sluta hyra. Och det var vi nöjda med, för då visste vi att nu får vi dubbla fabriksytan. Så då tänkte vi alla, men undrar om studenterna då kan komma och titta. För nu kan vi då göra ett bättre flöde. Ja. Så uppdraget som blev definierat var att vi vill kunna tillverka dubbelt så mycket med samma personal. Men vi har dubbla ytan. Och då var det en student som gick teknisk design med inriktning mot produktion. Mm. Som sa att, ja men, jag ska tipsa min lärare om er som företag. Egentligen. Och då ringde de och tyckte att, ja men jag hörde att ni ska kanske bygga ut det. Det låter ju intressant. Så då kom de på besök och tyckte att det var ett väldigt intressant case. Ja. Okej. Okay. Helena, du har ju jobbat väldigt mycket med Lindviksbygg som är en lite av ett större då, man byggföretag. Hur ser man på, ser man, ni vill betrakta som ett mindre företag då i samma bransch? Än så länge. Än så länge. Men när mindre företag kommer och ber om hjälp? Nej, men alltså mindre företag betyder ju inte mindre möjligheter för universitetet, varken som student eller som forskare, utan snarare större möjligheter för påverkansgraden. Ja, just det. Så när du går in i ett litet företag, så om du går in med målsättningen att ja, men nu ska vi dels lära oss någonting, men också lära dem någonting och kanske leverera någonting som är på riktigt, då gör man ju en bra insats. Mm. För det som är bra med ingenjörsutbildningarna, det är ju att de ska ha lika delar praktiskt kunnande som teoretiskt kunnande. Och jag tycker ju generellt att man är väldigt duktig på att förmedla det teoretiska. Mm. Men man lägger för lite fokus på att få studenterna att bli riktiga människor. Hur länge har du varit involverad här med just nu då? Nu har vi väl jobbat kanske i 2 år, kan det vara det? Lite drygt. Ja, 2014 kanske. Ja. Nej, vänta nu. Allra första gången, det var ju när Camilla var här och gjorde... Men då var du examinator egentligen, så då hade inte vi haft kontakt. Men det var då du kanske kom i kontakt med oss på något sätt. Precis, det kan ha varit. Och det var nog 2011-2012. Ja, det var det. Precis. Men första gången du och jag hade mer direkt kontakt. Det var nog året efter bara. Ja, 2012 då kanske. Men det är otroligt viktigt att vara lyhörd. Mm. Jag skulle ju aldrig gå in och säga att jag skulle vilja göra det där. Nej. Om det inte är så att jag känner att det är okej att ställa den frågan. Men det är ju jättebra att komma in och säga, som du sa då, ja, vi vill öka produktionen. Se så mycket och bibehåller personal. Det är ju en tillräckligt väl definierad uppgift. Sen när man upptäcker saker, då kan man ju naturligtvis säga det. Men inte det som är första målet. Nej. Första målet är inte att ta över. Nej, men man har liksom en diskussion helt enkelt. Och någonstans tänker jag, alltså, som mindre företag, så det, som ägare så ska man ju gärna veta vad man vill och vilken riktning man vill och kanske vilka utmaningar som finns framöver. Så att så vi hade ju, om jag när det var, men det var kanske 2013-2014, då hade vi en lunch där jag såg ju massor med möjligheter och så olika inriktningar, så att jag skrev egentligen en önskelista. Det här är roliga projekt, det här är sånt jag tror kan generera någonting, det är sånt som skulle kunna bli vissa saker väldigt konkreta här och nu för oss som bolag, och vissa på så här, det här skulle jag skulle vilja undersöka det här spåret lite grann, om det kan bli någonting längre fram. Så då hade vi en lunch där vi gick igenom en önskelista, och det var egentligen då det blev först det här utvecklingsprojektkursen som vi nu har kört 3 gånger, tror jag. Vad, vi återgår till det här första samarbetet med teknisk design. Klickade, förstod du liksom nyttan redan då, eller har du fått vara lite emis? Nej, jag trodde att jag förstod nyttan, så att säga. Sen var det väl bättre än vad jag... Från början var det väl mer att jag var lite irriterad på att jag tyckte att man kan göra saker tillsammans, så att det liksom är någon nytta och sådär. Både för oss som företag och även för studenterna. Vissa studenter, de väljer sina arbeten utifrån meriter, kunna komma in på det bolaget sen och sådär. Men jag upplevde att vi som litet företag, många underskattar sig själva, men många studenter älskar att göra projekt med mindre företag för just den här påverkan. Det blir något riktigt, det blir konkret, fantastiskt i CV:et och så. Men det var ju kanske som du sa tidigare att jag har ritat en fabrik någonstans. Alltså, kanske man inte får göra för ett stort företag. Nej, så det var ju väldigt intressant. Sen så var det så att, alltså, första studentgruppen vi hade,
var, även om jag jämför med de grupper vi har idag, så de är ju olika och projekten är olika, men det var en jättebra grupp med höga ambitioner, väldigt drivna studenter och sådär. Så det är fortfarande ett av de mest konkreta och lyckade projekten kanske. Sen har vi haft vissa projekt som jag tycker fortfarande är väldigt, väldigt intressanta, det man har kommit fram till, men det har inte inneburit något jättekonkret för oss än. Nej. Och vissa projekt gjordes för 4 år sedan, men nu börjar jag säga, men nu kanske det är kommer liksom lite mer långsiktigt. Ja. För jag menar, implementeringsfasen måste ju också vara, har ni någon slags modell för hur ni implementerar sådana här förslag som inte kommer på borden, eller är det bara vissa saker? Det beror på det är ju som när det kommer fram. Det spelar egentligen ingen roll om en förslag eller en idé kommer utifrån eller inifrån. Vad som styr hur man implementerar den, det är ju liksom hur aktuellt det är på något sätt. Så som det som jag tyckte var väldigt aktuellt och där de kommit fram till fantastiska resultat, det har vi ju kunnat vara ganska snabba på att implementera. När de, till exempel när de då gjorde om fabrikslayouten, så var det väldigt snabbt. Eller när Emil här, som han är ju anställd nu i den studenten, gjorde liksom stomstabiliseringsberäkningar, alltså modeller för det, och det har vi implementerat så att säljarna liksom gör då beräkningen på stommen och ser så att de är nog stabila och sådär, och så sen kan han se över dem och sådär. Så de grejerna har gått väldigt snabbt att implementera. Den här viljan att utveckla företaget, ni har ju funnits sedan 1936, men kanske att samarbeta med universitet och så. Är det någonting, drivs det bara från för att det är du som är vd nu, eller har det något som finns inskrivet i strategiska dokument på företaget? Så? Jo, det ska jag säga. Det börjar väl hos mig, men det finns definierat våran syn på samarbete med universitetet och att det är någonting vi ska göra. Vi har ju i princip inga akademiker anställda i bolaget, och då har vi ju sett universitetet som en väldigt viktig, alltså, bollpartner, alltså när man liksom tänker framtid och när man tänker utveckling och sådär. Och att få alltså en ofiltrerad input på något sätt. Studenterna är ju jätteduktiga på att ställa frågor, för man blir ju rätt hemmablind och sådär. Så det är definierat att det är en viktig part i vår utveckling. Det har vi gjort. Här handlar det ju om att få ut kompetens i industrin. Och vi jobbar ju båda i samma industri. Det är den som handlar om industriuppbyggande. Och att få ut nya studenter som faktiskt kan driva den här utvecklingen ännu mer. Det är det som jag ser som bidraget. Och så kanske industrin växer, så kan man få ut ännu mer. Precis. Men om man säger hos er, för jag menar, ni har väl också haft, men för jag menar, när ni då, för ni leder ju utvecklingen lite grann i, alltså, bygga höga byggnader i trä, så att säga, och då är det väl ändå, men då kanske det inte är studenterna som driver den forskningen, men de är ju ändå med och bidrar på något sätt. Ja, de är med, och det som är skillnaden, om man säger när Lindbäcks gör liknande projekt som ni gör, det är bara det att skalan blir, sett i företagets storlek, så blir det mer avgränsat. Det är väldigt... Ja, så vi har ju studenter nu då som tittar till exempel på vad behöver vi använda för teknik för att klara 14 våningar högt. Och då är deras examensarbete, precis som du beskrev, jag vet mycket väl om att resultaten kan inte ta förrän om 4-5 år. Det är först då som företaget är moget att ta emot det, och vi har marknaden och sådär. Så det är ju... Men skulle du säga att det de gör då, är det... Alltså, då bidrar de till forskningen? Då bidrar de absolut till forskningen. Du sa att ni har ju ingen från akademin anställd. Nu har vi. Den studenten som var... Men är det någonting som ni vill förändra? Finns det en sån plan? Att ta in mer, vad säger man? Inte som ett självändamål, utan det är ju mer lite kopplat till vilket läge... Ju större vi blir, så tror jag att man ska vara öppen för att behovet av, alltså, specialistkompetens och sådär, det växer naturligt, så att säga. Så att ja, det kommer att öka, men jag tycker alltid du ska ställa en utbildning ifrån till vad du ska göra. Du behöver inte ha en civilingenjör för att rita byggnadsritningar. Så att du hela tiden kopplar till ett behov, och ja, jag säger att det behovet kommer att öka, det kommer det att göra. Du sa, när ni började där, så då hade ni, nu skulle ni få använda halva fabriksytan för att liksom öppnades. Då vill ni utveckla den. Nu ska ni bygga en ny... Eller nu ska vi dubbla då hela fabriken. Hela fabriksytan. Kan du berätta lite om dina tankar kring det utvecklingsarbetet? Där har vi faktiskt tagit och ringde Kjell Rask. Och det är ju
jag vet inte om det, hur institutionerna ser ut, men det var samma egentligen lärare som var involverad för 2011 då. Mm. Och det är samma utbildning nu, teknisk design inriktning mot produktion, som har fått i uppdrag att om vi får tag på den här tomten, yeah, då kommer de ta fram ett förslag på hur skulle fabriken kunna se ut och hur skulle flödena se ut. Om vi inte får tag på den här tomten, då kanske vi måste bygga åt det hållet. Och vad händer då? För då tappar vi lager i ytan, men då kanske vi måste jobba med just in time. Och så det är ganska breda, ganska luddiga frågor ändå. Men de har ju ett tydligt uppdrag, det är att 2020 vill vi kunna tillverka 600 byggnader per år. Okej, och hur många tar det då? I dagsläget så i år kanske vi landar på 400. Halvårsskift nu så då hade vi en 50% ökning mot fjolåret, alltså samma period. Så håller det i sig, så är det ju jättetufft att hänga med i utvecklingen, så att säga. Ja, okay. Och det är ju jätteroligt, alltså det är, tycker jag man ska underskatta det också, men när studenter kommer hit, så om vi som företag är spännande, duktiga, lyhörda, så har ju vi ofta en bra, så det är lite första kin på duktiga studenter också. Så att det blir ju en rekryteringsbas för oss också, speciellt om vi nu ska röra oss mot vissa behov som behöver en högre utbildningsgrad och sådär. Mm. Ja, just det. Men ett sätt att visa upp sig samtidigt. Ja, precis. Och kanske visa att man får en möjlighet att påverka. Ja, precis. Okay. Mm. Och så speciellt då när det kanske blir tydligare i mindre företag, för då har de ju redan varit med och gjort en riktig förändring som alltså de ser, kanske kan se en effekt av det och sådär. Och då blir man ofta ganska taggad. Mm. Okej. Okay.